med eländet helt enkelt. Ja, jag har en liten sak hemma som jag brukar köra då och då. Det är gör det, va? Ja, den är underbar. Ren skadeglädje. Det är ren skadeglädje. Micke Persbrandt gör entré med kryckor. Vad har du gjort? Vad ser ut som gjort illa foten? Kan du rensa undan lite här? Micke förvånar mig ständigt.